Men samtidigt spelar det liksom ingen roll heller, just nu alltså. Det är bara för tävlingssammanhang. Liksom, nu tränar du liksom för att bli starkare i dig själv, inte att tröjan ska bli starkare. Men vad vill du vara? Ja, visst vill man, men liksom, du förlorar ingenting på att träna så jävla, även fast tröjan inte är så. Nej, det gör det i och för sig. Du tränar nästan. Man får ju lyfta jävligt mycket själv. Precis. Då har du hjälp till sen när tröjan fungerar. Jag får ta utan tröjan en vacker då. Ja, men 180. Ja, kanske då. Åh, jävla. Ja. Det är svintungt alltså när man lyfter av. Det känns som att armarna ska vara. Ja. Då kan man tänka sig om det är jävla som tar dubbelt. Det är sant, jag är i marken. 3,50. Ja, det är det. De är inte godkända för att tävla på killarna ens en gång. Nej, de har ju världsrekordet på den. 3,51, 3,45. Det är ju en svensk. Det är ju en svensk.